gjør det. Det er vel Ida Frimann, eller er det? Jo, visst er det det. Noah Frimann. Ja, og det er mål. 0-2. Ja, det er Freja Løv som er på vei å rinne igjennom. Det er jo en fenomenal redning. Nå ligger man ganske lågt her med Skirø. Kan Sanna Gustafsson komme til avslut? Det gjør hun. Hvilken redning av Olivia Lindell! Mersson, Sandberg, Sigfridsson. Er det Romborg som skal gå på attack der lengst bak? Sigfridsson. Ja, hvilken treff! Det er redusert. 1-2. Ja, gammal äldst. Kommer Agnes Ögren. Kan hon få till ett högerskott? Här är inget mål. Eller vänta. Jo, det är mål. Fick villa ut skidespelaren där. Lyft från Ek. Fram mot Sandberg, va? Kan komma till avslut. Det är man, det är mål! Det reducerar 2-3. Det här ger liv i matchen. I den 90:e matchminuten. Vilken räddning! Och det slutar. 2-3 i Hydro Arena. Och Villa kommer undan med blotta förskräckelsen på grund av